Fällsborg efter en riktigt lyckad lånesegård i Dalkurd här i Superettan. Först och främst, skönt att vara tillbaka. Ja, det är väldigt skönt faktiskt. Jag hade det jättebra i Dalkurd också, men som sagt, det är gött att vara här i Älvsborg och vara hemma igen i Borås och spela i Allsvenskan. Så att, det känns jättebra. Berätta om året i Dalkurd, det har ju gått bra för dig. Ja, det började kanske lite knackigt sådär. Första matchen skadade mig. Så jag var borta, missade lite i början där, så att det var ju lite tråkigt då, men så kom jag tillbaka och sen så spelade jag i princip alla matcher, så att, och det gick bra, så att det var väldigt kul. Mestadels högerback? Mestadels högerback, vi spelar ju lite olika, så jag spelade någon match mittback och någon match, vi körde lite wing och sådär, så att lite olika, men ändå mest högerback, ja precis. Träningsläger i USA i Bradenton, härligt väder, kommit in lite värme här också först och främst. Fantastiska förutsättningar här och gym och annat, goda planer. Vad säger du om detta? Ja, det... Du var ju med även förra året givetvis. Ja, det stämmer. Jag är riktigt grymt, jag gillade det även förra året. Men man känner nu första dagarna här var lite kyligt, blåste lite kallt sådär. Men nu idag så känns det gött, jag kör med t-shirt och sådär. Så det är skönt, kan man glädjas åt det också. Men planerna du? Ja. Och det är också riktigt, riktigt grymt, det är gött att kunna köra på gräs och sådär, så att ja, det är jätteroligt, bra planer och bra förutsättningar. Under fredagen möter vi USAs landslag, något oväntat då, var det lite speciellt möte detta? Ja, men det är klart det blir, det blir roligt blir det, för först och främst att få möta sig med, eller så här, mäta sig med dem då, och sen att man själv är amerikan då, att man eventuellt i framtiden kanske kan spela i USAs landslag då, så att ja, det ska bli riktigt roligt. Det gäller att visa sig. Ja, så är det också, men det gäller alltid att visa sig, så att det blir jättebra, bra match. Du kanske inte vet så jättemycket om det här laget, men vad tror du kan vänta oss? Jag har inte så jättebra koll faktiskt, eller sådär, men jag tror att det kommer vara ett bra lag. Det är säkert de bästa spelarna i MLS och sådär, inhemska spelare först och främst skulle jag gissa på nu då, men det kommer bli en riktigt bra match.